Förhöret med Christopher Thomas fortsätter och åklagaren frågar. So we've switched on the recording and we continue the examination of Christopher Thomas. The prosecution has the floor. Ja, och den första frågan är då, så vi får klarhet i dig. När de här papperna kom för dig för att kontrollera, kontrollerade du då om de här due diligence handlingarna fanns? De här underliggande handlingarna? So the first question for you is just a question to clarify. When this paperwork came to you for you to check it, did you then check that the due diligence documentation was there, the supporting documentation for the due diligence, the underlying documentation? Yes, I checked the checklist. Yes. Ja, jag utförde kontroll enligt checklistan, ja. Och nästa fråga är, du har berättat om att det var på möten, att ni hade videomöten i investeringskommittén. Har du varit på något ytterligare möte med portföljförvaltare förutom det? So the next question is about meetings. You said that you had had video conference meetings with the investment committee, but have you had any other meetings with portfolio managers apart from those meetings? No, they were Skype meetings on audio, not video, and no, there weren't any other portfolio meetings apart from those. Nej, och Skype-mötena, det var liksom ljud endast, inte bild, så inte videomöten, och det var inga andra möten med gällande portföljen utöver dem. Har du varit på några möten med Falcon Asset Management, med portföljförvaltarna? Have you attended any meetings with Falcon Asset Management with the portfolio managers? Yes, by Skype. Ja, via Skype, ljudupptagning endast. Och vad diskuterades där? And what was discussed during those meetings? They would discuss the suitability of investments and the performance of the fund. De diskuterade investeringarnas lämplighet och fondens utveckling. Okej. Ja, klart, tack. Okay, I'm done. Thank you. Så då är det Max Evins försvarare, advokat Olsson, som ska få fråga. Okay, so now we pass the floor to Max Servins defense counsel, counsel Olsson. Tack. God dag, Chris Thomas. Hello, Chris Thomas. Först skulle jag vilja reda ut en fråga. I torsdags när Anthony Farrell hördes, så sa Anthony Farrell att investeringskommittén bedömer inte några enskilda investeringar utan diskuterar på hög nivå. Och som jag uppfattade dina svar på åklagarens frågor, så var du av uppfattningen att man diskuterade enskilda investeringar i investeringskommittén. Och frågan är då om det finns någon förklaring till att du och Anthony Farrell har olika uppfattningar om vad som diskuterades på investeringskommitténs möten. So the first question I have is something I would like to clarify. We heard here on Thursday when Anthony Farrell was examined that he said that at the meetings of the investment committee there were no discussions or assessments made of individual investments. He said that the discussions on the investment committee were done at a very high level. And as I understood, what you answered to the prosecutor's question was that at the meetings of the investment committee, you did discuss individual investments. And so the question is if you can explain why there's a difference there in your understanding of what was discussed at the investment committee meetings compared to the understanding of what was discussed held by Mr. Farrell. The meetings I listened into were general discussions about the fund performance,
And there are also discussions about what investments should be made. De möten som jag satt och lyssnade på, de var allmänna diskussioner gällande fonderna, och så skedde det också diskussioner kring vilka investeringar som skulle göras. Sorry, I didn't quite catch you. Did you say something else? Yes, I think possibly what Mr. Fowle was talking about was there were detailed discussions on fund performance, etc., given to the board. I suspect that explains the difference. Ja, jag tror att kanske det som Anthony Farrow pratade om var att det skedde ju detaljerade diskussioner om fondens utveckling, och det var ju sådan information som sen lämnades till styrelsen. Jag misstänker att det var det han syftade på. Okej. Du berättade ju också att du inte kunde förvalta Falcon Fonds portfölj eftersom du inte hade något tillstånd från MFSA. Vet du om Anthony Farrell hade något sådant tillstånd att förvalta Falcon Fonds portfölj? And you also said that you couldn't manage the portfolio because you didn't have a permit to do so from you weren't allowed by the MFSA. Do you know if Anthony Farrell had such permission, was allowed by the MFSA to manage the portfolio of Falcon? I can't be sure, but I suspect that would have been the case. Sorry, can you repeat? I didn't quite catch you at the beginning. There was a distortion. What is you? Yeah, I can't be sure. I'm not sure of the terms which apply to Anthony, but I assume that he would have been able to do that, yes. Jag är inte säker. Jag är inte helt säker på vilka villkor som gällde för Anthony, men jag antar att han hade möjlighet att göra det, ja. Mm. Då skulle jag vilja få upp en dokument på skärmen här. Okay, so at this point I would like to bring a document up on the screen. Och då undrar jag om min sladd sitter i ordentligt. Ja, den ska jag sitta i. Där kom den. Då ska vi se, just det, då är det bilaga 10b som vi ska titta i. Och det är sidan, börjar på sidan 418. Nu har jag glömt förskjutningen. Just det. Och så kan vi gå till sidan 419. Har du... Det här är ju då MFSAs beslut efter att man har granskat Temple Asset Management, och beslutet är från den 13 april 2017, det framgår av föregående sida. So this is appendix record 10B, page 419, and what we can see here now on the screen is that this is a decision taken by the MFSA after reviewing Temple Asset Management, and you can see the date of this is 13th of April 2017. The date is outlined on the previous page. Har du, Chris Thomas, tagit del av det här beslutet? Mr. Thomas, have you been shown a copy of this decision? Not that I can recall. No. Inte så vitt jag minns, nej. Har någon redogjort för dig vad som blev resultatet av MFSA:s granskning? Has anyone explained to you what the outcome of the MFSA review was? No. Nej. Okej, okay. Om vi tittar på sidan 421. Okay, so if we then turn to page 421. Så finns det en rubrik där som heter Findings and Breaches Identified by MFSA and Respective Representations by the Company. Har du någon uppfattning om hur många överträdelser av
SLC, det vill säga regelverket för licensen som MFSA fastställde när det gällde Temple Asset Management. So you can see what the heading is there on the document, the findings and breaches identified by the MFSA when it comes to representations made by the company. So the question is, do you know how many breaches of the SLC were found, the SLC being the rules for the license posed by the MFSA? FLC, sorry. Nej. Nej. Nej, titta då. 23 stycken. 23 breaches if we have a look. Har du någon förklaring till att man fastställde så många brister i verksamheten hos Tempel när man granskade den? Can you explain why so many flaws were found with the operations of Tempel when it came under scrutiny? No, I can't. Nej, det kan jag inte. Om du tittar i punkten 3.2, där den här markören är nu, så kan man konstatera i rutan till höger att det står antecknat general under brief description. General requirements, failure to seek written consent from the authority to appoint portfolio manager. Vet du vad som åsyftas med den beskrivningen? So you can see where the cursor was and you heard what was just read out. Do you know what this description refers to? No, I've not seen it before. Nej, det här är inte något jag sett tidigare. Nej. Om vi tittar i dokumentet på sidan 430 så får vi ett mer utförlig beskrivning av den där. And if we consult the document page 430, we have a more in-depth description of this. Nu ska jag se var den börjar. Då finns det en rubrik där 3.2 som har lydelsen approvals snedstreck notifications from snedstreck to the authority. So there we have a heading, section 3.2, which is called approvals slash notifications from slash to the authority. Och om vi bläddrar till sidan 431 så kan man läsa där att kritiken som framförs under den här punkten, det är då att Mr. Farrell acting as portfolio manager without the necessary regulatory approval is a very serious breach which can in no way be justified, mitigated or condoned. Så förlåt advokaten, för tydlighetens skull bör man väl läsa det som står under finding, nämligen att Nej, du får ställa dina frågor sen. På tolken tolka kanske? Ja. So then if we continue to page 431, we can read that the criticism directed at the company here has bearing on Anthony Farrell and the fact that he has acted as portfolio manager without the regulatory approvals, and they find this to be something that is a very serious breach without possible justification, mitigation or... Så min fråga, cannot be condoned. Ja. Så min fråga blir då till dig igen, Chris Thomas. Kände du inte till att Farrell saknade tillstånd att förvalta Falcon Fonds portfölj? So my question for you, Mr. Thomas, is again, did you not know that Anthony Farrell did not hold the license required to manage the portfolio of Falcon? Nej. Nej. Så om Farrell saknade tillstånd och du saknade tillstånd, då finns det väl egentligen bara Barbaros Ötken kvar som kunde förvalta och portföljen och fatta investeringsbeslut. And then if Anthony Farrell did not hold the license and you did not hold the license, well that would only just leave Barbaros Ötken then who could manage the portfolio and take investment decisions. Is that not so? Well,
I can't answer that. I don't know who had oversight of those licenses. My understanding is that the MFSA were perfectly happy with the way the fund was conducted. And moreover, that the board of directors were happy with the way that the fund was run. Jag kan inte svara på den frågan. Jag vet inte vem som såg över vem som hade tillstånd och licenser. Min uppfattning var att MFSA var väldigt nöjda med hur fonden drevs och att även styrelsen var nöjda med detta. Mm. Om vi går tillbaka till sidan 421 och tittar under punkten 3.5 så kan man notera då att MFSA har antecknat Permanent Risk Management Function, Shortcomings, Risk Reporting and Lack of Adherence to the Risk Management Policies. Enligt din uppfattning, vem var ansvarig för att genomföra Risk Management Policies på Tempel? And what was just read out in English can be found on page 421 under section 3.5. So in your understanding, who was responsible for the risk management policies at Temple? I'm assuming the policies would have been set out in the prospectus. There was a third party company which oversaw risk for the fund, and they would advise if there was a potential breach for us to rectify. Jag skulle anta att dessa policies lades upp och beskrevs i prospektet, och sen hade vi också ett tredjemansföretag som idkade översyn över fonderna, och de rådgjorde med oss och meddelade om det fanns en potentiell överträdelse av en regel så att vi skulle kunna vidta åtgärder och ordna det. Mm. Om vi tittar på punkten 3.7 då, så kanske vi kommer till ett område som mera direkt berör din verksamhet på Tempel. Där har MFSA antecknat due diligence requirements, failure to formulate forecasts and perform analysis of illiquid assets. Var det en punkt som ingick i din så kallade checklista? So then we get to section 3.7, which is possibly an area more directly related to what you did at Temple Asset Management. And the section just read out in English, would you say that that was something that was part of your so-called checklist? That lay behind the checklist, certainly. Ja, det låg bakom checklistan med full säkerhet, ja. Mm. Och om vi vänder blad här till 422 så kan vi konstatera under punkten 3.8 att MFSA har gjort följande bedömning. Due diligence requirements, failure to undertake due diligence and ongoing monitoring of investments. Vad är din kommentar till att MFSA anser att det inte har genomförts någon due diligence hos Tempel? Eller i vart fall en bristfällig sådan? And what was just read out now can be found on page 422 under section 3.8, and it was stated by the MFSA. So the question is, what's your comment to the fact that apparently the MFSA do not deem that sufficient due diligence has been carried out, or if there was due diligence, that it was flawed? I have no particular comment to make on that. I'm assuming that they've spoken to Mr. Farrell and Mr. Ocken about that. Jag har inga särskilda kommentarer att göra gällande det. Jag antar att man har pratat med Anthony Farrell och Barbara Sökten gällande det. Men hur såg du... It may also be worth mentioning that the, in sending a dealing note to the Bank of Valletta, they would also check the suitability of the underlying investment. So there would be due diligence undertaken on it as well.
Ja, när man skickade den här köpordern till Banco Valletta så bedrev de också kontroller på lämpligheten hos den underliggande investeringen, så att det utfördes due diligence även på det hållet. Men jag förstod det som att din uppgift var ju att gå igenom en checklista för att kontrollera att de åtgärder som ska vidtas vad gäller due diligence också har vidtagits. But as I understood what your tasks were, you had to go through this checklist to check that the measures taken as part of the due diligence had actually been taken. Men jag fick inte riktigt klart för mig, gick du även igenom de bakomliggande handlingarna, det vill säga själva due diligence-rapporterna? But I didn't quite understand if you also checked the underlying documentation, the due diligence reports themselves. No, I just had to check that those boxes had been ticked on the checklist to say that they had been checked. Nej, jag var bara tvungen att dubbelkolla att de rutorna var ikryssade på checklistan där det stod att det här hade kontrollerats. Ja, om vi slutligen då bara tittar på sidan 444 i det här dokumentet. So if we finally then just turn to page 444 of this document. Ska vi se. Nej, 440, ursäkta, 440. I apologize, page 440. Så har vi rubriken due diligence and ongoing monitoring on investments, alltså motsvarande den beskrivningen vi precis läste. So the heading is due diligence and ongoing monitoring on investments, so that corresponds to the description we just read. Och så räknar MFSA upp här en mängd olika brister som de har hittat. Och så på sidan 441 där så skriver de då i det översta stycket: neither has the authority been provided with a copy of this corporate actions register. It is therefore unable to establish the level of diligence analysis undertaken by the company when a corporate action is received and whether such analysis is adequate or otherwise. Så vad MFSA säger här i princip är att det är omöjligt att avgöra om det har skett någon form av due diligence eller hur den i så fall har utförts. Var det här någonting som du vid något tillfälle noterade under den tid du var verksam på Tempel? Before this section that was read out in English by counsel, the MFSA listed a host of flaws that it had found in its scrutiny. And then we get to the question, basically the MFSA is saying here that it's impossible to tell if due diligence has in fact been carried out, or if it has been carried out, how it was done. Is this something that you ever noticed during your time at Tempel Asset Management? No. Nej. Bra, då skulle jag bara vilja visa dig ett ytterligare dokument då, och då är vi i bilaga 8 del F. So I would just like to show you one more document that can be found in appendix 8 part F. Och det här är en utredning av Tempel som har gjorts av KPMG som kallas för Project Bird. So this is an investigation of Tempel conducted by KPMG, referred to as Project Bird. Och man kan se på första sidan att den är färdigställd den 15 december 2017, ursäkta mig. And we can see on the first page that this was completed on the 15th of December 2017. Och på sidan 1 i den här rapporten så kan man längst ner läsa så här: while the fund was under the management of Tempel, the fund suffered the losses shown overleaf. Och min fråga till dig, första fråga blir ju naturligtvis, har du fått ta del av den här rapporten när den publicerades?
So on page one in the report, at the bottom, we can read what was just read out in English by counsel. And my first question for you is, were you given a copy of this report when it was published? Nej. Nej. Har du tagit del av den vid något senare tillfälle? Have you seen it at a later time? No. Nej. Vet du hur stora förlusterna blev för Falcon Funds under Tempus förvaltning? Do you know how big the losses were for Falcon under the management of Temple? At the hearings in Westminster, we heard a figure of 80 million euros. Vid domstolsförhandlingarna i Westminster så hörde vi en summa på 80 miljoner euro. Och vänder vi blad här. So let's turn the page. Och här kan du då se en tabell över instrument som Tempel investerade i och som visade sig vara förlustbringande. Och det, de har namn som Agate Assets, BNP Paribas, Seawealth Sec, Combank, DLT, ASC, Epifixi och så vidare och så vidare. Sammanlagd förlust 73 640 380 euro. 640 380. Är det en siffra som du har hört talas om tidigare? So here we can see a table listing instruments that Temple invested in and which incurred losses, and they have names like Agata Assets, BNP, CVSEC, Combank, DLT, etc., etc., etc. You can see the list there on the document. And at the bottom, we can see that the total losses incurred amounted to 73,640,380 euros. Is this a figure that you've heard before? Not specifically, but it's in line with the estimate that we heard at Westminster. Nej, inte just den siffran, men den ligger ju i linje med den uppskattningen som nämndes under förhandlingen i Westminster. Ja, och sista frågan då till dig, Chris Thomas, den blir: hur skulle du vilja beskriva ett företag som drar på sig 23 överträdelser av licensregelverket och åsamkar sin klient en förlust på 73 miljoner euro? Vad är det för sorts företag? Okay, my final question then for you, Mr. Thomas, is how would you like to describe a company that is found to have 23 breaches of the license regulations and a company that incurs a loss for their client amounting to 73 million euros? What kind of company is this? Well, first of all, the loss is a snapshot in time that may not have been a final loss if the fund had been allowed to continue. I have no particular comment to make on the MFSA report because I've not seen it in any detail, so I can't provide any constructive comment on that. Ja, först och främst så ska man ju ha i åtanke att de här förlusterna, det är ju bara en ögonblicksbild vid en viss tidpunkt. Det kan ju ha blivit så att det här inte skulle varit den slutgiltiga förlusten om det är så att man hade kunnat ha möjlighet att fortsätta bedriva sin verksamhet. Och när det gäller rapporten från MFSA så är det någonting som jag inte kan kommentera på, för jag har inte kunnat sätta mig in i den i detalj, så att jag skulle inte kunna komma med några konstruktiva kommentarer. Tack Christopher Thomas, jag har inga fler frågor. Thank you Christopher Thomas, I have no further questions. Då ska vi höra om Afran Gergius, försvarare, advokat Söder, har frågor. Questions from Mr. Gergius, counsel, counsel Söder. Sure. Tack. Hey. Hello. Hi. Du fick frågor om en ETI som heter Boardwalk Real Estate ETI.
Questions were put to you about an ETI which is called Boardwalk Real Estate ETI. Och jag uppfattade att du inte var riktigt, du hade ingen riktig minnesbild av vad de underliggande investeringarna var för något. And my understanding is that you didn't have any proper recollections of what the underlying investments were. Är det korrekt? Is that correct? Yes. Ja. Yes. Okay. Minns du att du har fått frågor om det här i ett polisförhör? Do you remember being asked questions about this during a police interview? Yes. Vaguely, yes. Ja, vagt. Och om jag frågar dig då, minns du vagt vad du svarade? And then my question is, do you remember vaguely what your answer was at the time? As far as I can remember, it's consistent with the answer I've just given. Så vitt som jag minns så överensstämmer det med svaret som du fick precis. Mm. I bilaga 16E. This is for the record, 16E. Sidan 59. Page 59. Så det är ett förhör som är hållet med dig. Och vill du... Sätta. Och i det står det antecknat så här. So you interviewed and this is what the record shows. Fråga. And what do you remember about the Boardwalk Real Estate ETI? Och speaker 4, som då är du. So first was the question, speaker 4, and speaker 4 it's you. Speaker 4 svarar, I think that they were underlying again. They were renting apartments or selling apartments. I think I can't, I must admit, I can't remember. Minns du att du har svarat så här? Do you remember giving this answer? Yes, possibly, yeah. Ja, möjligt, ja. It's a long time ago. Mm. Det var länge sedan. Kan det vara så att du mindes bättre när du hördes? Och då ska jag säga att det här förhöret i hållet den 20 februari 2018. Is it possible that you had better recollection of the events at the time of the interview, which was on the 20th of February 2018? It was closer to when Falcon was being managed, yes. Ja, det är möjligt. Det låg ju närmare i tiden till när Falcon förvaltades, ja. Tack. Thank you. Åklagaren hade ytterligare frågor. Ja. Couple of questions from the prosecutor. Det som advokat Olsson sa under punkten 3.2, finding. This is just for the sake of order what counsel Olsson said under section 3.2 in the report, findings. Och vi kommer ju höra MFSA senare. Men finding. Och sen som advokat Olsson sa, the company has failed to obtain the necessary approval and failed to notify the authority of the appointment of Mr. Farrell as portfolio manager instead of Mr. Barbaros Acton following the latter's resignation in May 2016. Och då är min fråga till dig, kommer du ihåg varför Mr. Farrell var tvungen att gå in som portfolio manager istället för Acton? My question to you is, do you remember why Mr. Farrell had to take over the role of the portfolio manager instead of Mr. Acton? I suspect it was around the time Mr. Acton left, but other than that, I can't remember. Jag minns att det var ungefär runt den tiden då Acton lämnade. Jag minns inte så mycket utöver det. Okej. Tack, då är jag klar. Thank you, no further questions. Då är förhöret slut.